Om du vill att studerande ska göra videon så måste du också ha ett sätt att samla in de här videorna. Det är det vi ska fundera på i den här filmen. Mitt namn är Johan Henriksson, jag jobbar på Centrum för livslångt lärande vid Åbo Akademi i Vasa. När man designar en lärprocess där studerande ska göra videon, så det första du måste fundera på när det gäller att samla in de här videorna är att vem ska ha tillgång till dem? Är det bara du som lärare som behöver videofilmerna? Är det liksom en kommunikation mellan dig och studerande endast? Eller är det som så att studerande delar videorna till en grupp eller alla medstuderande? För det här påverkar hur du kan samla in de här filmerna. Det som ni säkert redan har listat ut är att Moodle inte har riktigt kapacitet att ta emot så här tunga filer, för videon tenderar att vara ganska stora filer. Så Moodle är tyvärr inte ideal just för det här, och där har vi lite utmaningar just i högskolorna. Sen kan det hända att jag inte känner till olika plugins som kanske skulle lösa det inom Moodle också. Om vi börjar med det första scenariot, att det är jag som lärare som vill ha studerandes film och ingen annan medstuderande ska ha tillgång till den. Det beror lite på vilka verktyg ni har. Inom PopMag-projektet som jag nämnde i någon tidigare video, så där använder vi FileSender för det här ändamålet. FileSender är ett verktyg just för att kunna skicka tunga filer från en sändare till en mottagare. Så vi helt enkelt har uppmanat studerande att skicka in videorna via FileSender. De loggar in på FileSender, laddar upp videon, anger oss som mottagare och skickar in videon den vägen. Det funkar helt bra, men det kräver lite admin-arbete att reda upp sen och mappa de här videorna enligt studerande. Men det är på oss. Ett annat alternativ skulle vara att uppmana dem att dela videorna via OneDrive om ni har tillgång till Microsoft 365. Det funkar galant. De laddar upp det i en OneDrive-mapp, klickar dela och skickar filen den vägen. Detsamma om ni ska använda Google Workspace, skulle funka på samma sätt, då är det Google Drive som gäller. Det skulle även funka via Teams, att de helt enkelt skickar det i chatten till exempel till mig personligen. Det beror på vilket digitalt ekosystem ni har och hur ni har lagt upp det. Men det är inte en knepiga scenario, är inte att bolla videorna till mig som lärare. Det finns vägar att nå den vägen. Men det andra scenariot, när studerande delar videon till varandra, då måste vi hitta plattformar där studerande alla kan ha tillgång till samma material. Enkel lösning skulle vara ett team, att alla studerande är inne i samma Teams om ni använder Teams, och att du helt enkelt uppmanar dem att dela filerna, till exempel ladda upp dem i en mapp i filer eller i kanalerna, helt hur du arrangerar din undervisning. Det funkar. Teams kan hantera de här filerna och man kan också titta på dem i Teams utan att behöva ladda ner dem separat för den skull. Om du istället skulle be studerande ladda upp filmerna i en delad mapp, till exempel på OneDrive eller Google Drive, så då måste du vara väldigt tydlig med hur du förväntar att studerande ska namnge sin film. Det är ett vanligt bekymmer att studerandes film heter Min film 22 och du vet inte vem som har gjort filmen eller vad innehållet är. Så då måste du ha tydligt krav på studerande att det ska till exempel innehålla studerandes namn och tema. Eller namn och datum, eller hur ni vill ha det. Men att det här måste finnas som ett krav då, för det är det enda sättet du kan ha koll på vilka filmer som har kommit in och när. Så att, det där gäller för delade mappar. I Teams så kommer de in med sitt eget namn troligtvis, som du lägger under med kanalerna, så ser man ju vem som har lagt upp filmen, så på det sättet skulle du ha koll på det där. Ett argument för att studerande skulle kunna ha tillgång till varandras filmer är framförallt det att de skulle kunna ge kamratrespons på dem. Det vill säga att om du till exempel uppmanar dem att ladda upp ett utkast, det vill säga ta en export från första utkastet och det är det ni ska ladda upp, och sen arrangerar du ett tillfälle för kamratrespons, att de ska kommentera varandras filmer. Sen efter det så måste de få tid att revidera, att göra en ny inspelning vid behov eller att fixa till detaljer. Och sen att de laddar upp den sista versionen. Där kan det finnas alltså ett behov av att studerande behöver få tillgång till åtminstone den där kompisens film, eller allas. Sen som grundskolelärare så använde jag också filmer som elever skapat som undervisningsmaterial. Jag hade delat upp olika teman så att vissa grupper av elever fick ett tema som de skulle specialisera sig i och skapa en film kring det temat. De här filmerna lagrade vi sen så att alla studerande hade tillgång till samma filmer,
Och det betyder att det här filmpaketet blev sen en del av undervisningsmaterialet inför slutexaminationen. Så det här var liksom, jag hade såklart kollat igenom de här filmerna, att det som sades stämde överens. Men det blev alltså ett enormt resursmaterial och det här var alltså material skapat av studerande. Det var inte skapat av mig. Jag hade bara egentligen gett uppgiften. Och alla grupper hade lite olika teman och på det sättet täckte vi ett stort paket och dessutom kunde jag garantera att alla studerande hade något specialområde som de kände sig väldigt trygga med och så fick de läsa på de övriga och bekanta sig med de filmerna och annat tillgängligt material. Så där la jag upp det till exempel, men det här var grundskolan. Min uppmaning till dig nu är att granska ditt digitala ekosystem, alltså de verktyg du har inom er organisation. Vilka skulle funka där studerande skulle kunna ladda upp material till dig personligen eller så att andra studerande har tillgång till dem. Och kan du låsa de här så att det är bara vissa studerande som har tillgång till dem, att de inte får till allmän kännedom utan bara till en viss grupp till exempel. Verktygen varierar mycket inom organisationerna. Och är det så att du märker att här finns en brist, att den här verktygen saknar vi, så då måste du istället ta kontakt med IT-ansvariga och se att har de en lösning på problemet. För det här behovet kan du komma att ha. I nästa video så ska vi kolla på hur man skulle kunna bedöma studerandes videomaterial. Vi ses där. Tack för mig!